Wow. Nej, wow. Wow. Hörrni. Hej och välkommen till Paf Game Show. God kväll. Lasse tillbaka i rutan. Lasse i rutan. Kul att du är med. Jag är så här. Oh, mamma mia. Spelreglerna kan du, men vi kör en kort rehab. Rehab. Hej. Ikväll är det sista chansen att vinna. Glöm inte bort att hämta ut vinsten innan midnight. Midnight? Jonathan, I got international. Nu kör vi igen. Grattis alla vinnare. Är det det här du kallar kärlek?